Här i Café 18 ska vi bjuda på estnisk folkmusik ikväll. Den här gruppen heter Kasari. Och välkommen säger jag till den estniska folkmusikgruppen Kasari som nu ska framföra någonting som låter väldigt konstigt. En dans med korslagda pinnar heter den här låten. Varsågoda. Estnisk folkmusik framförd av gruppen Kasari. Och gruppen här, det är väldigt vad fina ni är. Och skojiga instrument. Vad är det här för någonting? Träbitar som du slår med på en slags träbock. Ja, det är i princip en bänk. Man ser det. En vanlig bänkpall som man hade väl ute på bondgårdar även i Sverige förr i tiden. Och så passade man på att använda det som en sorts rytminstrument. Alltså när man hade då folket samlat hos sig och skulle spela och sådär så alla ville hänga med på något sätt. Och då hittade de på det här just. Jag har sett många och hört många folkmusikgrupper. Men det här instrumentet, det måste vara något typiskt estniskt. Ja, jag har inte sett det någon annanstans förr så jag vet inte. Vad heter det sa du? Tohapink. Det betyder askbänk om man översätter det. Det är därför att här på så ligger aska. Man tar aska från spisen och får på det sättet gnisslande ljud mot träet. Och en pilbåge? Va? Spelar ni på pilbåge? Vad heter det instrumentet? Den heter jauran. Hur låter den? Jaha, det är ett rytminstrument. Och väldigt fina dräkter. Kan man se varifrån Estland som ni stammar om man är duktig på estniska dräkter? Ja, man kan se att det här som jag själv har nu med sån där överhängande, vad ska vi säga, en blusdel och så har man livstycke under. Det är från norra Estland så hade de just, varje socken har sitt eget broderi. Man ser här, det är en flicka till här som jag har såna här broderier. Sen finns det då dräkter, vi har exempel på hon som spelar jauran här bakom. Det är från västra Estland den dräkten. Och det här det påminner om kläder som vi känner igen från vikingatiden och bronsåldern. Ja, sådana här symboler har ju alltid förekommit och på estniska dräkter så är de väldigt vanliga. Och ju större, det här är alltså silversmycken då. Och det betyder ju rikhet då förr i tiden så att de kunde, i vissa landsändar så är de otroligt stora och ibland så är de mindre då och det berodde på hur rik man var, hur stora man hade. Vad får vi höra för en låt nu? Nu får vi höra Lapajang.
Neiukesed noorukesed uhkust täis ja upsakad. Neiukesed noorukesed uhkust täis ja upsakad. Kui veel noorelt kosja lähed, ikka niina nendelt saad. Kui veel noorelt kosja lähed, ikka niina nendelt saad. Ja, för nytillkomna tittare så kan jag alltså tala om att det är den estniska folkmusikgruppen Kassari som gästar oss i Café 18 idag. Och de kommer att återkomma senare i programmet. Lilli lätsi alla lilli, lätsi alla la lilli, lätsi alla la lilli, pöri paju pilli, pöri paju pilli, pöri paju pilli, pöri paju pilli, peo tausai pille, peo tausai pille, peo tausai pille, peo tausai pille, ryppy tausai lilli, ryppy tausai lilli, ryppy tausai lilli, ryppy tausai lilli, olli paju pilli, olli paju pilli, olli paju pilli, olli paju pilli, olli vitsa viile, olli vitsa viile, olli vitsa viile, olli vitsa viile, katso sa kargase mõlema mõistva, suure sõle rinna, laiale kaala, suure sapa jala, suure varba väele, tuudi, katso sa kargase mõlema mõistva, suure sõle rinna, laiale kaala, suure sapa jala, suure varba väele, tuudi. Du får komma fram till mig för sladden räcker inte. Vad var det där för någonting? En ordlek lät det som. Det är en sån här väldigt gammaldags sång, den är ganska svår att sjunga. Den har ungefär 2000-åriga anor kan man säga, de här sångerna. Och den är väldigt enformig som ni hör. Den har ytterligare dubbelt så många verser. Vi har den korta ner den nu. Ja, vad handlar den om då? Den handlar om en som bygger sig säljpipor och börjar spela på dem. Och byn lyssnar då och tror att det är någonting fina kant eller något möjligt. Men det är bara en liten säljpipa de spelar på. Och vad får vi höra till sist nu? Nu får vi höra ett litet potpurri utav danser. Den första heter Rätitans och sen har vi polka potpurri helt enkelt. Varsågod.
Den estniska folkmusikgruppen Kassari.